duell här mellan Petra och Babben. Och privatiseringen av våra bibliotek är ju en het fråga just nu. Ny teknik gör också att vi kan ladda ner böcker elektroniskt. Och frågan som man ställer sig är, har boken spelat ut sin roll? Absolut inte, säger Babben, medan Petra vill smälla upp ett bokbål så snart hon bara kan. Babben, du kan få börja, varsågod. Jag tycker att till exempel de här CD-böckerna är helt värdelösa. Jag satte på Selma Lagerlöf så här: äntligen stor press, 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 och så kaklar man till den så här. Och därför fick pigan sparken. Jag menar, för det första, man ska inte sätta på Selma Lagerlöf, det kan jag säga. Jag lyssnade på en annan CD-bok ett tag, så vill man lägga ett bokmärke där man är. Och så gjorde jag det, och då fick jag inte igång skiten igen. Vad är det där för något? Man behöver inte läsa böcker för att bli smart. Jag menar, se på Thomas Brolin. Jag tror inte att den killen har läst en enda bok i sitt liv. Och ändå är han ju jätte... Okej, det var inget bra exempel, men du förstår inte vad jag menar. Jag förstår ju varför du inte går till biblioteket, för där måste man ju vara tyst. Babben, jag tycker att du ska gå. Åh, jag hoppas att du får ett riktigt härligt bad ikväll, gärna med en brödrost. Babben, ja? Jag har en bok som passar dig, Dostojevskijs Idioten. Där står det mycket intressant. Som du, han har också skrivit en bok som heter Kryp in i ett källarhål eller något liknande. Nej, och där nej, tycker jag att du ska sitta. Men eftersom du inte har tagit ur Alfons träsket än, så är det ingen idé att vi diskuterar litteratur. Alfons, det var A. Jag är redan på Beppe. Godnattsaga, jag kommer till B, så du ska inte vara... Välkommen till Totte då, för då var det enda grejen. Nej, då tror du att ABT... Ja, det finns ju de som har ADHD som kanske du representerar. Jag är mer ADHC, skönlitterärt rubbad. Ja, då.